Mitt namn är Anton Gardell. Jag är finalist i Årets kock 2022 och till vardags sitter med mig på Human restaurang i Göteborg. Jag visste att jag ville bli kock när jag började på restaurangutbildningen efter högstadiet. Första dagen i köket kände jag att jag hade hamnat helt rätt. Jag har inte lagat mat så mycket i naturen, ute och fiskar en hel del. Började att fiska med pappa när jag var liten och började meta. På senare år har det blivit ett större intresse. Det bästa med att fiska är att man kan nollställa hjärnan. Man får bara vara ute i det fria och inte tänka på någonting annat. Mina styrkor i köket är nog att jag är smaksäker. Jag håller mig väldigt lugn och samlad även i stressiga situationer. Det skulle betyda allt att få vinna Årets kock. Det är en riktig dörröppnare och man kan bevisa för sig själv att man faktiskt klarar det och att stå där och vara bäst.